Du kanske ska sätta på ögonfokus och prova. Jag gör det medan filmen rullar här. Jag ser om den hittar mig. Skitbra. Jag gick till diskbänken. Där ligger en liten hög med tomater som jag var och plockade igår. Och jag tog en av de mindre tomaterna. Och den var så god alltså. Den var söt. Jag hade inte riktigt räknat med att den skulle vara så söt. Det är spanska tomater ibland. Som har fått så mycket sol och energi från solen. De är så söta och goda. Men den här var fan bra alltså. Det var en söt god tomat. En liten så den försvann fort. Men det lilla det var gött. Det är massa intryck här inne. Det har varit så mycket. Både nu på slutet här. Kom hem igår till en trädgård som behöver TLC om man säger så. Så här väntar arbete. Men först måste jag ju ta hand om YouTube och fixa den här tisdagstankar. Det är måndag idag så att det är liksom inte mycket tid över för mig. Jag måste köta här en stund och ska jag ner och redigera det. Bla bla bla. Vi ska åka handla idag också tror jag. Färskt i minnet bara för en liten stund sedan. Så fick jag en grej som jag tänkte jag kan ta upp det. Det är nämligen så att jag får många mejl. Folk är ute och åker i Europa. Jag har gjort över 500 episoder, varit på väldigt många ställen och folk har sett filmer när vi har varit på olika platser och sådär. Men man hittar ju inte dem i systemet och det är fullt förståeligt. Och så skriver man ett mejl till mig och så frågar man du när ni var, jag fick nämligen ett precis nu och då tänkte jag ska ta upp detta då. Det var ett norskt par som skrev till mig att de ska ner till Frankrike och de ska till Palavas Les Flott och de undrar var vi stod någonstans om jag kunde ge dem länken till den filmen när vi var där. Och då är det ju så att jag har ju inte på något sätt när jag har gjort mina episoder katalogiserat det eller liksom gjort det lätt att hitta. Vilket jag idag ångrar lite grann kanske. Men och samtidigt måste jag ju tänka till lite. Hur skulle jag ha gjort då? Det är inte så jäkla lätt att göra så att man hittar flera år tillbaka i den djungeln av episoder som är där. Det är ju så att man kanske får söka på namn då. Alltså då skulle jag ju lagt ut namn på alla platser vi har varit i texten någonstans. I informationen till eller beskrivningen till episoden. Men sen är det ju så att vi är ju på många platser ibland på en episod och sådär. Så att jag har nog någonstans under vägens gång liksom insett att det går, jag kan inte hålla på så och försöka göra det användarvänligt när det gäller att hitta tillbaka tiden. Jag vet inte. Det har inte blivit så i alla fall. Så att även för mig när jag får kommentarer som du, jag skulle vilja veta när ni var där för ett år sedan. Så får jag liksom leta efter detta för att hitta. Lite problematiskt är det. Kanske man skulle börja jobba med det idag. Fan vet jag, kanske håller på 1 eller 2 eller 3 år till med YouTube. Och då hinner det ju bli några 100 episoder till. Så jag kanske skulle försöka hitta på ett sätt. Men det är ingenting jag har jobbat på. Jag får fråga AI helt enkelt om de har bra svar på hur fan man gör det. För jag vet inte själv riktigt. Kanske någon där ute har ett riktigt bra förslag. Många skriver, Micke du måste sätta nummer på episoderna. Helt värdelöst kan jag säga då. Spelar ingen roll om du har ett nummer på episoder. Jag kan säga så här, det är negativt att ha numrerade episoder. Dels, alltså vi kan säga två orsaker till detta. Det är att ett nummer säger ingenting. Och du har inte lättare att hitta en episod bara för att du har nummer på den. Det spelar ingen roll, du vet inte vad som är där i. Så att det är värdelöst. Låt säga att man sätter ett nummer, att man numeriserar en resa som kanske är på 2-3 veckor. Börjar med episod 1 och så vidare. För att nu åker vi ut i Europa, episod 1. Och så när man kommer hem efter den resan på 6 månader så är det den sista episoden, episod 29 då säger vi. Men då är problemet det att vi som följare, vi vill inte ha det så. Det kanske är svårt att förstå det där, men det är så att när du ser episod 7 så tänker du så här, jag har ju inte sett episod 2 och 3 och liksom de som har varit innan, så jag skiter i det.
Det är ingen fördel att ha episodnummer i episoderna för att det gör att man tänker fel helt enkelt. Och jag hoppas att ni jag får ofta kommentarer, du måste sätta nummer på episoderna, men det hjälper inte, tyvärr. Vad var det mer jag skulle säga nu? Det var någonting jag tänkte på. Jag har skaffat en grej till husbilen som jag ska testa, eller har faktiskt börjat testa den lite grann. Och jag började ju med att nämna att jag har tagit med mig en pryl till husbilen. Och den finns här inne. Jag tror att detta är någonting som kan hjälpa mig framöver faktiskt. Och det kommer en tips och tricks episod imorgon på just den här grejen. Så kolla in den episoden. Och för er som kanske kollar på den här episoden långt efter jag la ut den här nu, så ligger den under fliken tips och tricks. Alltså spellister. Det är ju så på min YouTube-kanal så finns det spellister där man kan gå in och kolla. Där jag har samlat olika typer av episoder. Tips och tricks-episoder till exempel. Allting där jag snackar om en pryl och så ska hamna i tips och tricks-mappen. Så där kan ni gå in och kolla. Nog om det. Massa intryck finns och jag kan inte prata om allting. Vi kom hem igår. Vi håller ju på och redigerar när vi åkte till västkusten, sen tillbaka till ostkusten och så hemåt. Och den sista episoden som kom ut nu i söndags, det var ju Västervik och festivalen där. Och vi fortsatte till ett ställe i Sankt Anna skärgård där jag badade bland annat. Mycket trevligt ställe. Och jag ser till att samtidigt här nu tacka alla er som har kommenterat. Det är i huvudsak bara bra kommentarer och feedback till mig för att ni tycker jag gör bra filmer. Och det uppskattar jag verkligen. Det är, jag har sagt det många gånger, men det gör jag. Jag uppskattar verkligen feedback och att ni säger att ni tycker filmen är bra om ni tycker det. Viktigt dock att komma ihåg att prenumerera om man tycker att det är bra filmer. Och kommentera som ni gör och tumma upp och hypa och hela den där. Ja, ni vet, det är så jädra mycket grejer idag så jag hinner knappt själv med och kolla vad man kan göra för någonting. Men ni har nästan bättre koll än mig. Tryck på alla knappar ni kan trycka på. Skitsamma, den resan är på väg och ta slut i episodbit nu då. Så nu kommer det nya filmer och vi har faktiskt gjort så att vi har dratt en ny resa. Den ska jag börja redigera nu. Jag måste säga att den här sommaren har varit rätt händelserik. Vi började på en ställplats där uppe kanske jag ska säga, norrut, Hudiksvall. Då var vi där, det var jättetrevligt. Sen blev det midsommar, då hade vi riktigt trevlig midsommar hemma hos Carolas föräldrar. Och sen så åkte vi vidare och det blev Dalarna och vi åkte upp till Orsa Grönklitt. Det var också skittrevligt, det finns ju episoder på detta. Komma upp i den här skidbacken och se vyerna där, alltså vyn därifrån uppifrån toppstugan. Samtidigt få en lunch som smakade så jäkla bra. I solsken ute på terrassen. Ja, men det var maxat toppat. Man kan inte få bättre sommardag uppe på Orsa Grönklitt än vi fick den dagen. Så att jäkla god tumme upp till detta. Sen så har vi ju varit i Ljusdal på den campingen och gjort film därifrån och haft jättetrevligt. Cyklat omkring, käkat på Kina-restaurang. Ja, mycket trevligt. Och så cruising här i Söderhamn. Ja, men så jäkla bra alltså. Jag har säkert tackat alla er vi träffade och jag gör det igen för det var maxat. Det var skitskoj. Det var så lagom perfekt allting. Och 3 flaskor bubbel gick åt och lite snacks och grejer. Nej, men det var bra. Jäkligt bra. Inte omöjligt att det blir fler sådana tillfällen. Jag hoppas det. Nej, det är inte för stort. Det är perfekt. Ja, och sen så resan till västkusten, kolla på båt och så Västervik. Och nu har vi varit ute på en resa till. Så jag vet inte hur många 100 mil vi har kört, men det har blivit några 100 mil. Nu har vi faktiskt parkerat Frankelito här. Jag tror Carola tänkte ställa av den. Vi ska ut med den igen för att vi ska tillbaka till Carolas föräldrar och äta surströmming. Jag gjorde ju en surströmmingsfilm för något år sedan. Och jag var väl ganska positiv till surströmming. Jag hoppas inte att jag var överdrivet positiv. Men alltså, vad jag kommer ihåg, det smakar inte så illa som
folk får det till, eller det luktar framförallt inte så illa som folk får det till alltså man får det till att tro att det luktar värre än vad det egentligen gör. Men skitsamma, vi ska faktiskt hem till Karots föräldrar och käka surströmming vid något tillfälle. Så det är väl den resan som är kvar egentligen. Sen så väntar ett jäkla stort äventyr. Nu kommer jag på det jag skulle säga. Så här ligger det till. Jag ska börja så här. Jag får jättemycket förfrågningar om var vi kommer finnas på Elmia-mässan. Alltså folk har redan tagit för givet att vi ska till Elmia-mässan. Och var man hittar oss och vad man kan köta med oss och sådär. Och jag har svarat var vi kommer finnas på Elmia-mässan till väldigt många. Men och jag är tvungen att berätta detta för att det har kommit många och jag har sagt att vi ska vara på Elmia-mässan. Det var nämligen tänkt att vi skulle komma till Elmia och vara med där. Vi var inbjudna. Men det skar sig på ett eller annat vis. Och vi hoppade av den grejen så att vi kommer inte vara på Elmia-mässan. Så jag är ledsen till alla er som jag har sagt att vi kommer till Elmia-mässan. Jag hoppas att ni ser detta nu och inte ni går omkring och letar efter oss. För vi kommer inte finnas där på Elmia-mässan. Tyvärr, jättetråkigt. Men så kan det vara ibland. Så det blir ingen Elmia-mässa för oss i år. Och vi får se om det blir i framtiden något annat år. Kanske. Vi går vidare. Gävle har jag pratat en del om. Och jag har inte varit i Gävle någonting i princip. Vi har åkt dit och tankat gasol och lite sånt där då. Carola har ju uppväxt i trakterna kring Gävle så hon känner ju till Gävle bra. Så vi tog en liten sväng till Gävle. Jag tänker ni kan få följa med. Det är ett litet axplock av Gävle. Varsågoda. Ja, tro det eller ej, men jag är faktiskt inne i parken i Gävle. Det är väl en park tror jag som är jättestor. Det är så fint här. Jättefin park. Det påminner lite om parker i Tyskland. Vi har åkt på en liten utflykt för Carola skulle hälsa på sin dotter. Så att nu är jag här och promenerar med vovarna. Så. Jag tog ketchup och så ska vi dela på den. Nej. Jo. Du vill inte ha någon? Jag har hämtat den. Och då Du skulle ha tagit den då? Då är jag berättigad till halva. Nej. En fjärdedel då. Du ska inte nalla på min när du vill ha någon själv. En tredjedel. Nej. Som med ett hopp så hamnade vi från parken till Mr. York heter det va? Kolla vad det var. Vad sa du älskling? Aha, okej. Som ett litet hopp så hamnar vi helt plötsligt i Fliskärs eller inte gästhamn utan Fliskärs hamn. Stor som attan är den och det blåser som fasen också. Jädrar vad båtar det är det. Men jag tror det är bara en del av hamnen vi ser här faktiskt. You tell me what you say to me. I'm going round but you keep bringing me back in. Why are you so silent? Ett nytt litet skutt och vi har faktiskt hamnat i Gamla stan. Det är väldigt mycket kontraster i ljuset här. Det är mörkt och det är ljust som fasen. Det är så klart och soligt idag. Så det är svårt att filma i det här ljuset. Det var gamla gator. Mitt i centrala Gävle. Det var knugglig gata att gå på det. Många fina gamla hus här.
kvarteret Lärpojken. Summertime, you tell me what you say to me. I'm going round, but you keep bringing me back in. Why you so silent? I'm going crazy, but I know. Just stay. I want you to stay. Ja, det var ju inte hela Gävle såklart, men i alla fall lite grann. Jag fick sett lite grann av Gävle. Vi fick åkt runt lite med bilen. Jag har inte filmat allt det när vi åker runt, men vi åkte igenom en gata till exempel där det var fullt med restauranger och lägenheter, fina hus runt omkring. Och jag tänkte, tänk att vara tonåring, men 20-årsåldern och bo på den gatan med alla krogar och allting där. Jäklar vad skoj de måste ha alltså. Nej, men Gävle verkar skitfräckt alltså, jättetrevligt. Sen har vi varit ute på en resa nu, kom hem igår som jag sa, och det var ju vi testade nya ställen, flera nya ställen. Och det var framförallt en plats ut mot Sankt Anna som vi fastnade för. Och jag tänker, ni får 1 minut där med lite bilder från den platsen. Håll med om att det var ser trevligt ut det, tycker ni inte? Jag tycker det. Alltså känslan vi fick när vi kom dit, den var direkt. Vad fint det var, vad trevligt. Den här lilla den här lilla småbåtshamnen. Den var ju klockren alltså. Och så kunde du stå med husbilar där. Jag vet inte hur många husbilar som får plats, men den var klockren. Och sen så, nu fanns det inte faciliteter i form av att kunna tumma gråvatten, tumma toalett och faktiskt inte tanka vatten. Du kunde tanka 20 liter fick man tanka. De hade ju egen brunn så man fick bara ta lite vatten om man behövde det. Men de hade toalett och dusch vad jag förstår. Vi använde faktiskt duschen när vi badade. Gjorde vi ju. Vi badade så vi använde inte deras dusch. Vi använde våran dusch faktiskt på utsidan av bilen. Vi har ju en dusch på utsidan. Den använde vi och duscha av oss när vi hade badat. Vi stod där i 2 nätter och det blev en favorit på den resan. Men det kommer fler favoriter på den resan. Vi har gjort en rundresa. Och det får jag inte glömma heller. Alltså, vi träffar så mycket följare och en del möten med följare är ju så underbara. Man fastnar och så kollar man på klockan. Jädrar, man har stått och pratat hur länge som helst liksom. Och jag skaffade dekaler. Jag har delat ut 3 dekaler. Hade jag delat ut dekaler till alla som jag träffat så hade jag inte haft en dekal kvar. Men jag glömmer jämt av det och jag blir så irriterad på mig själv. Och jag blir lika glad de få gångerna jag kommit ihåg att dela ut en dekal till någon. För de blir väldigt glada när de får en dekal. Jag har gjort en dekal med, vad ska man säga, visdomsord, meningar, ord som man verkligen ska lyssna på när man läser dem och försöka följa dem. Det är ju så att vi har bara ett liv och det gäller att ta tillvara på det. Det är lite så vi tänker på den dekalen. Nu har jag säkert glömt någonting, men vi får ta det en annan dag. Så att jag tackar för mig idag på den här tisdagstankar. Och så kolla gärna på onsdagsspecialen imorgon, tips och tricks. Jag kan inte säga så himla mycket ännu, men jag tror att det kan vara något som hjälper i alla fall mig.
Så får ni ha det så bra. Kommentera, likea, tumme, alla jädra knappar. Jag kan inte knapparna, men jag vet att man kan prenumerera och det är viktigt. Och ni hjälper oss om ni gör det. Så jag menar, gillar ni att kolla på mitt kött så ja, varför inte prenumerera. Kram på er allihopa. Nu njuter vi av sommaren som har kommit tillbaka hit till Söderhamnstrakten. Kram, kram. Hej då!